C'est marrant, t'as l'air. Det är bättre än att stå och slå med hammare. För den sitter. I det här fallet så blir det långa avståndet, det är onödigt. Då kan jag ta det korta avståndet, eller hur? Den är med på va? Att det är snabbjustering där. In med verktyget. Och det kommer ju ta i här nu, för jag vill ju hålla isär klorna hela tiden. Det är jag noga med. Så jag kör ihop. Då håller vi där. Då är det ingen fara. Då drar vi ner den. Då kan vi stå här och göra det. Vi drar ut lite där kanske. Den hänger i gött på andra sidan där va? Svänger vi tillbaka. Så. Thank you.